Ja, vi befinner oss på en konferens om Palmemordet, ett stenkast från mordplatsen. Och Gunnar Wall, du inledde den här Palmemordskonferensen med att tala om palmutredarna. Hur det kom det sig att de kunde peka ut en person trots att det inte fanns några bevis som de kunde redogöra. Det är delvis detta du skriver om i den bok som du håller på att skriva på nu, som vi kommer få läsa i framöver. Det kommer att ingå i boken, men jag kommer också att skriva en del om annat som de också utredde innan de stannade först i Gängström. Och det är kanske ännu mer intressant. Jag har sett en del talare nu. Är det någonting, har det kommit fram något nytt under den här konferensen än så länge som du inte känner till sedan tidigare, som är av värde eller intresse? Det har varit mycket. Alltså inte det stora sensationella avslöjandet om vem som sköt eller något sånt där. Men det har varit givande och det har varit kul att snacka med folk som har varit här. Och det har varit en stor inspirerande upplevelse, tycker jag verkligen. Kan du berätta lite mer om boken du skriver på nu? Vad den kommer fokusera på eller vad det handlar om? Den kommer att handla om de sista åren i utredningen. Det innebär att det kommer att handla om Stig Engström, utpekad av honom. Och om vad man sysslade med som man inte redovisade när man gick ut och la ner utredningen. Och det handlar väldigt mycket om att man hade jobbat för att hitta uppgifter som handlade om att mordet såg ut att vara organiserat. Och där man då inledningsvis såg det som att Stig Engström kunde vara en person i det sammanhanget, så att säga. Och sen när man inte hittade någon koppling mellan Engström och något organiserat, då valde man att istället peka ut Engström ensam. Och det var ju inte så att man då, så att säga, hade dragit slutsatsen att Engström inte kunde vara en del av något organiserat, utan man verkar ha stannat inför att man hade uppgifter om Engström som man hade fastnat för, så att säga, bestämt sig för att det här skulle kunna vara en koppling till Sveavägen. Det var ju det man behövde. Och då fick det bli Engström utan allt det där andra. Och när man då gick igenom i slutet vad det var man hade på Engström, då insåg de uppenbarligen mot slutet att de hade inte så mycket som de hade hoppats. Och då stod de där med en lösning som inte var en lösning. Och det känns ju rätt olustigt. Mm. Jag trodde alltid att Engström fallet så har det varit att man letar först på Engström och sen kanske då man hittar någon förgrening. Men det låter på dig som att man kollade, att man hittade Engström i teorin om en organiserad komplott. Ja, det kan man se i det material som har släppts, att man var väldigt mycket fokuserad på att Engström skulle kunna spela någon roll i Stay Behind-sammanhang. Det var det man letade efter. Och det var därför jag tror att Engström framstod så intressant, att han skulle vara länken mellan något organiserat och Sveavägen. Det var den centrala tanken i mycket av det material man kan hitta i utredningarna. Ja, och det kommer vi få läsa mer om i din bok som kommer ut till hösten. Ja, det är bestämt det alltså? Ja, det är spikat. Ja. Det ska bli så. Spännande. Okej. Ja, tack Gunnar. Bra, tack ska du ha.